Tjena, välkommen till denna video. Som ni ser nu så sitter jag i stockstugan och ska för det första göra ett nytt content på denna kanal, både på Thomas vlogg och på YouTube. Jajamän. Ja, vad ska det här handla om då? Ja, som ni ser nu så jag vloggar inte med min vloggkamera, för den glömde jag hemma. Så nu vloggar jag med min mobil. Och det jag ska göra är spökjakt. Eller ja, spökjakt. Ja, eller vad man nu kan säga. Jag har med mig min mätare, som sagt. Och det här kommer vara i flera delar. Så händer ingenting här nu, så kanske det händer något nästa gång jag gör en video om det här. För då blir jag på ett helt annat ställe. Det här är bara ett test för att vara här. Jag har ju inte varit här förut. Så det här ska bli väldigt, väldigt intressant. Sen har jag slagit på flygplatsläge på telefonen. Så den kommer inte reagera på det. Nej, men som sagt var. Det här blir ett nytt content för mig. Både på YouTube och Facebook. Thomas vlogg på Facebook och på YouTube. Den kommer att bli i flera delar, men jag vet inte hur många. Nästa gång har jag nog mycket bättre kamera. Min vloggkamera. Nej, men som sagt va. Ska vi köra igång? Ni ser här då. Ska vi se. Jag har stängt av flygplansläge. Annars skulle den här reagera. Ska vi se. Och om någon är här så visar det på min mätare som jag håller i handen. Om du är här med mig. Jag ser om jag kan hålla den sådär. Ge urslag på denna mätare om någon är här. Visa dig. Jag tror. Men var det där någonting? Jag har inte sett. Verkar vara dött. Nu ser jag här då. Det här är min K2-mätare som jag vann. Har haft den i några år nu. Två år, ett år. Jag var med i en tävling. Där LaxTon. Man skulle gilla och dela någonting där. Sen hörde de av sig på mejlen på Facebook. Och sa till mig att jag hade vunnit den här. Så jag var jävligt glad. Jag har alltid velat ha en sån här. Men som sagt var. Jag ska komma och köpa mer grejer. I framtiden en gång. Spirit box och sådana där saker. Men det verkar inte vara någon aktivitet här inne ser det ut som. Nu ska vi se. Vi ska bara vänta och se. Kan göra så här. Jag kan ställa den här. På. Hallå. Tack. Så gör vi så här. Kan jag byta här? Men det där pausade när man här, vad fan? Fick jag inte byta? Nej, jag fick inte byta kameravinkel. Där har vi den. Jag vet inte om ni ser så bra där. Ja du, vad ska man säga? Nu ska vi göra så här igen. Så. Verkar inte vara någon aktivitet här inne. Det här kommer bli bara en kort video. Det här var bara ett test för att se om någonting är här inne. Men det verkar inte som det. Hade jag haft min vloggkamera, hade jag använt telefonen, för där har jag LaxTons app. Där du har massor med grejer. Rörelse, EMF och all dejla. Men nu har jag inte det, för nu har jag bara den här med mig. Och jag kan inte byta vinkel på min mobil.
Nej, som sagt var. Innan vi avbryter så ska jag gå ett varv här inne. Ska vi se om det här, hur det här ska gå då. Fel sida, whoop. Är det någon här så ge det till känna. Som vi ser här, det var en lampa. Och här. Förlåt den dåliga kvaliteten, eller hur man nu ska säga. Nu stänger jag mätaren. För det verkar inte vara någon aktivitet här inne. Så. Förlåt mig att det inte varit någon aktivitet här inne. Jag får bara hit för att testa. För att jag aldrig har gjort det. Så som sagt, som jag sa. Det här kommer i flera delar. Nästa gång ska jag göra en ny, på ett nytt ställe. Kanske jag har med mig någon då. Så tumme upp det här klippet ni på Facebook. Nej. På YouTube. Om ni vill se fram emot nästa del. Prenumerera ni inte, gör gärna det. Tryck på den jäkla ringklockan. Och ni på Facebook. Tryck på gilla om ni ser fram emot del 2. För det här var del 1. Så hoppas vi att det händer mer grejer då. Som sagt var. Peace out från mig. Så hörs vi i nästa video. Som kommer sen.